Hej på er och välkomna till en ny vlogg på vår kanal. Vi befinner oss mitt i centrum av Saariselkä i Lappland och vi har pausat här för att äta lite lunch och vi har bilen i bakgrunden. Alltså det är väldigt fina skogsområden här runt omkring. Vi är ju Ja. just nu i centrum av Alltså Saariselkä. nu befinner vi oss i centrum. Här är inte så vacker skog kanske. Nej, Men Saariselkä överlag, ja, Saariselkä är väldigt vackert och ja, nu kommer lite bilar och grejer och vi har Nemo med oss här också. Vi tänkte väl åka till en hundpark nu. Ja. Vi såg att det fanns skyltat om en hundpark. Så vi ska gå, eller åka och se om den är liksom uppplogad och om man slipper dit. Vi tänkte försöka pausa lite här i Saariselkä innan vi åker vidare ner mot Rovaniemi och om inte ni har kollat våra tidigare vloggar från den här resan som vi har lagt ut på kanalen så titta jättegärna dem innan den här så vet ni vad vi har gjort innan och varför vi är här just nu. Men vi får väl hänga med på resten av dagen tänker vi väl. Ja. Och resan bär ju av mot Rovaniemi är ju tanken idag. Det är dagens mål. Hundparken var igensnöad ännu den här årstiden så vi kommer att åka vidare och leta något annat ställe att stanna på och gå ut med hundarna en sväng. Vi befinner oss strax innan Sodankylä och vi har pausat på en sån här vägparkering och tänkte vrida i oss lite, här kommer Nemo också, hej! Lite så här mellanmål, lite rökt lax som vi köpte i Norge, lite ostar, tuckex och juice och sånt. Så det är liksom planen just nu innan vi fortsätter. Eller hur? Så där, då fortsätter resan ner mot Rovaniemi. Nu befinner vi oss nästan i Rovaniemi, typ 30 kilometer norr om Rovaniemi så hittar vi en liten pärla längs vägen. Det går en fors här och det står enligt skyltarna att det är ett sån här vandringsområde och väldigt fint så vi tänkte att vi drar i handbromsen här för kvällen och ska utforska det här området lite tillsammans och Nemo är jättetaggad som ni ser.
Alltså det är verkligen jättevackert här. Det är något slags vandringsområde tror jag på den här platsen och det är ju en fors och en bro i bakgrunden. Alltså det är verkligen fint. Wow! Kvällens middag är serverad. Vi har stekt lite torskrygg, fixat ihop en enkel men god gräddfilsås och kokat mandelpotatis. Ja, det är inte så snyggt uppställt kanske, men jag tror att det är desto godare. Till den här goda campingmiddagen lördagen till ära så har vi hittat en liten flaska Gansia som vi tänkte att vi förgyller maten med. Lite till ära av min jämna födelsedag också kanske, så varsågoda. God morgon, det är söndag och vi har tagit oss några kilometer närmare Rovaniemi och vi befinner oss vid jultomtens hus, jultomtens hem. Det här är liksom Santas village. Ja, alltså det är ju någon slags tomteby här som är en stor turistattraktion. Så vi tänkte gå in och kolla lite i souvenirshoppen här och se lite vad annat de har inne i det här huset. Ja, så får vi se vad som händer under dagen, så häng med i vloggen. Så där, då har vi besökt jultomten faktiskt, så här på vårkanten. Vi tog även man fick ju fotografera sig där, så vi köpte även en sån här bild med oss som minne. Det var ganska coolt. Ja, lite kul ändå att ha när man en gång besöker Rovaniemi och jultomtens by. Ja, riktigt häftigt faktiskt. Men jag tror att vi kastar i växeln och kör en bit till. Så ni får helt enkelt fortsätta följa med under dagen. Vi har stekt lite ägg och så ska vi äta upp lite alla möjliga rester, smörgåsar, tuckex med skagen. Ja, lite gott och blandat nu. Klockan närmar sig 6 här hos oss och just nu så står vi parkerade på en camping som heter Merihelmi camping, tror jag den heter. En liten sån här året runt camping i, vi har väl en dryg timme kvar till Uleåborg i morgon där vi ska lämna tillbaka bilen
Men ja, jag vet inte om det syns i bakgrunden. Så där kanske. Det står några husvagnar här. Det är en ganska fin plats, men just nu så är den här platsen ännu ganska så här i vinter i det. Man får ställa sig här och har elstolpe och allting, men ja, det är lite så här halvöde. Men vi valde någonting som ändå är lite så här i närheten av Uleåborg, dit vi ska ta oss i morgon, sista dagen som vi har den här bilen och är på den här resan. Så vi valde en plats som sagt så att vi hinner i tid och hinner städa ur den och plocka våra grejer och känna att allting är okej. Det är ju lite som att spela Tetris, att bo i en sån här liten husbil ändå. Liksom med hundarna och i den här lilla korridoren här framför mig eller genom bilen så står man på rad och väntar på varann och alla vill åt olika håll. Så det är ganska intressant att lära sig leva så här smått också. Men jättelärorikt och roligt och spännande och äventyrligt på alla sätt. Det var ju meningen från början och jag tycker att vi har lyckats med det. Även om inte vi har liksom lyckats kanske filma och fånga allt vi har upplevt, men vi sa det kanske också i första vloggen att prio 1 blir att försöka njuta av den här resan och bry sig om varandra och njuta av det vi upplever. Sen så filmar vi och vloggar om det vi lyckas och hinner och orkar. Så ja, men resan är ju inte slut ännu och det blir ju kväll här snart, så jag tänker att ni får följa med och vi uppdaterar väl er lite senare igen och berättar vad som händer under kvällen. Inga stora saker, men vi kanske äter någonting mysgott, spelar något spel, njuter av kvällen och och så vidare. Här ligger Ninni och vilar lite. Jag håller på att förbereda lite inför imorgon. Jag reder upp lite här, städar undan saker och packar ihop. Jag tänkte att det är bra att börja på redan lite ikväll, så blir det inte så himla stressigt imorgon. Så det håller jag på med. Jonas är i duschen och jag ska nog också gå och ta en dusch alldeles strax. Didn't expect. Det har blivit dags för oss att lämna tillbaka husbilen i Uleåborg. Vi har kört från campingen ner till Uleåborg nu. Vi valde att inte filma våra frukostbestyr. Jag tänker att ni kan det vid det här laget. Ja, det blev ju lite stressigt också när man ska städa och fixa och packa allting. Så ja, det blev inte så mycket filmat i morse annat än lite när vi körde. Så ja, vi åker väl och lämnar tillbaka bilen. Ja. Så där, då var vi tillbaka i egen bil och den där resan börjar närma sig sitt slut. Vi sätter kosan hemåt nu då och det börjar närma sig lunchtid, eller det är redan lunchtid, så jag tror att vi viker in någonstans och äter lite lunch längs vägen. Vi har stannat på vägen i Brahestad och väntar på lite takeaway-mat att ta med oss i bilen. Vi har köpt med oss lite thaimat. Jag köpte någon slags nudelwok med räkor. Och Jonas tog väl, är det kyckling och ris och
olika grönsaker och sånt. Ser ju väldigt gott ut. Ja, så för att inte plåga hundarna i värmen så tog vi takeaway till bilen och AC'n på fullt och så äter vi lite lunch innan vi fortsätter hemåt. Klockan är strax efter 8:30 här hos oss och vi är äntligen hemma. Ja, alltså det är ju skönt att vara hemma, men jag känner samtidigt att man hade velat vara utan eller med husbilen några dagar ännu. Man fick lite mer smak för det där vanlife-livet och det var ju en del av meningen med den här resan att vi skulle få möjlighet att prova på att känna vad vi tycker om det. Ja, men samtidigt så är det ju jätteskönt att komma hem, slappna av, man har ju mer space. Det är ju lättare att göra saker här hemma, så det är ju skönt i sig. Och man har väl alltid lite hemlängtan när man är borta, även om man har jätteroligt. Och wow, vilka upplevelser vi har haft, alltså minnen för livet. Verkligen. Alltså, jag tror att man är lite mos i skallen ännu. Jag tror att det både syns och hörs på oss att vi är trötta efter snart 3000 kilometer i bil. Men jag tror att när de här minnena liksom, man får processa allt man har varit med om, blir till minnen, så tror jag att man märker redan, känner jag, att det är riktigt häftiga saker vi har varit med om. Ja, alltså jag är så nöjd med resan. Ja, även om vi liksom kanske inte alltid har lyckats fånga alla våra upplevelser och känslor på film, för att så är det väldigt stort för oss att ha fått göra den här resan och fått den här erfarenheten och de här minnena. Alltså det var ju verkligen en speciell resa, och en resa som man kanske inte gör så många gånger i livet, att åka till Nordkap. Ja, det var lite häftigt faktiskt och väldigt lite mer än spännande faktiskt innan vi tog oss ner från den där höga toppen. Det är ju ändå en rejäl bilresa på 30 kilometer ner från Nordkap innan man liksom når närmsta samhälle där. Ja, och vi hade ju en snöstorm som följde oss hack i häl. Alltså det var faktiskt läskigt, måste jag säga. Det var, nej, man var på helspänn då, men det gick ju bra. Men nu i efterhand så känns det ju jättehäftigt att man kunde, eller lyckades ens ta sig till Nordkap. Det var ju ingen garanti att vi skulle ens kunna åka dit om vägarna var avstängda som de är ibland och sådär. Så vi lyckades ju med resans mål, tycker jag ändå. Jag tror att de stängde av vägarna redan samma kväll när vi kom ner, och vi hörde på radion i Norge att det fanns redan planer på att vägen upp till Nordkap skulle stängas mellan 8 på kvällen till någon gång nästa dag, så att vi var lite ut i sista sekunden där. Ja, men kort sagt en väldigt upplevelserik resa. Alltså, vi har sett mycket vackra vyer och upplevt mycket saker. Enda är ju kanske att det blev, med facit i hand så borde man ha varit några dagar extra, så att man inte liksom känner att det blir för stressigt eller sådär. Eller vi har ju inte stressat på det viset, men man hade ju kunnat uppleva ännu mer, stanna till vid ännu fler platser och sådär. Jag tror att det var tanken från början att vi skulle ha tid att göra mer saker förutom att ta oss från plats A till plats B. Men dåliga vägar, dåligt väder, lite sånt gjorde att det tog lång tid, och vi pausade mer än vi hade räknat med för hundarnas skull och för vår egen skull. Så att med facit i hand, som du sa, så dubbelt mer tid för den där sträckan så skulle inte ha gjort ont liksom. Nej, men
Ja, alltså annars är jag väldigt nöjd, eller sådär överlag med resan. Jag är jättenöjd och jag är så glad att vi kunde åka på den här resan. Ja, nu är man så det passligt trött på ett bra sätt ändå. Ja, jag kände mig lite mos faktiskt. Ja, det regnar, om det inte syns genom fönstret, så vi mötte regn alldeles innan vi kom hem. Så det är ganska häftig kontrast också att vi har varit i massor av minusgrader och 1,5 meter snö, och någon dag senare så är gräsmattan ganska grön och det regnar och vi har typ 15 plusgrader tror jag. Ja, men i alla fall, vi ska väl tvätta lite kläder. Massor av kläder. Och packa upp lite grejer och ta en dusch och sånt. Ja. Så vi avslutar väl den här resan här då. Och det var ju jätteroligt att ni följde med oss på den här resan. Hoppas att ni har fått ut någonting av att titta på det här också. För vår del så har det varit otroligt givande, Ja, men ja, vi hoppas att det verkligen syns i vloggarna också. På ett eller annat sätt. Så ett stort tack till er som har orkat följa de här 3 vloggarna blir det väl. Ja, jättekul att du velat titta på våra resevloggar. Så tumma jättegärna upp de här vloggarna, det här klippet, och fortsätt följa vår kanal och så ses vi snart igen i en annan video. Glöm inte att prenumerera heller om du inte redan gör det. Så syns vi. Hej då! Hej då!